Ja, välkomna till en digital konstföreläsning, Hjalmar Söderberg och bildkonsten, apropå en pågående utställning på Tidska galleriet, uppmärksammad och väldigt positivt kritiserad i anmälningarna. Hjalmar Söderberg är en av Sveriges största författare, jämförbar kanske med August Strindberg och Selma Lagerlöf från slutet av 1800-talet och in på 1900-talet, de första decennierna. Och han hade ett varmt och nära förhållande till bildkonsten, och många konstnärer umgicks med honom. Och nu ska då curator Sofie Allgård till Tidska galleriet visa de fotografier, bilder, konstverk som finns på Tidska galleriet i den här utställningen. Så ni är välkomna, och hjärtligt välkommen till dig, Sofie Allgård. Tack så mycket. Trevligt att vara här i Arena-gruppens lokaler här på Barnhusgatan. Sofie Allgård heter jag och arbetar som intendent på Tidska galleriet. Ansvarar också för press och kommunikation. Och har fått äran att ägna mig ganska mycket åt Hjalmar Söderberg, som hade en väldigt nära relation med Ernest Thiel, som ju var den mecenat, konstmecenat, som lät uppföra Tidska galleriet, museet Tidska galleriet på Blockhusudden i början av 1900-talet. Och där samlades i palatset, som då var privatpalats, skådespelare, sångerskor, författare, konstnärer, konstkritiker och konstsamlare. Så det var verkligen en scen där olika konstarter kunde mötas. Och Hjalmar Söderberg var en frekvent gäst i Tidska galleriet, då privatvilla. Och han hade det kärt med ekonomin. Och det är så att Ernest Thiel var ju en förutsättning för att Hjalmar Söderberg skulle kunna ge ut sina romaner. Han tog väldigt lång tid på sig i sitt skrivande, han var omsorgsfull, och det blev bara 4 romaner. Den här föreläsningen ska ju då handla om Hjalmar Söderberg och bildkonsten. Men jag vill också poängtera att i sitt romanförfattare och som novellist och även som kritiker så har han ju med sig bildseendet redan här. Han talar om den gröna färgen, orkidégröna färgen, det absintgröna, den röda färgen är ofta återkommande och det är ofta referenser till blommor i olika kulörer. Så att det finns med. Han är väldigt lyhörd och med skärpa då beskriver han färgtoner, paletten, färgpaletten som man ser den i Stockholms gatuliv. Den här bilden då som får inleda den här presentationen, föreläsningen av utställningen Hjalmar Söderberg och bildkonsten, är utförd av en kvinnlig konstnär som heter Astrid Kjellberg Juel. Och jag ska kanske betona att den här utställningen, även om den inte är, ja, den äger inte rum i flera salar, så består den av en mängd olika inlån. Vi äger en del själva på Tidska galleriet, men vi har också lånat in verk från bland annat Bonniers porträttsamling Nedre Manila. Och just den här målningen av Astrid Kjellberg Juel är ett exempel på det. Och den är gjord 1912. Och vad ska man säga om den? Tolkningen är som alltid fri och öppen. Men han ser ganska melankolisk ut nu, Hjalmar Söderberg. Han har flyttat till Köpenhamn, lämnat Stockholm. Man tänker så gärna honom som framförallt Stockholmsskildraren, men han är ju bosatt under väldigt, väldigt många år i Köpenhamn, och det är också där han är begravd. Så att den här målningen är från 1912, och Astrid Kjellberg Juel är bara en av de många kvinnliga konstnärer som dras till Hjalmar Söderberg som konstnär, som någon slags förkämpe för kvinnans självständighet och rättigheter. Sen hade han själv en jobbig byk då med sin första hustru, Märta. Och det är en separat historia, så att det är inte helt konsekvent det här, hans ska säga, stöd till den kvinnliga frigörelsen. Men med just skådespelet Gertrud, som vi ska tala om lite mer sen, så träder han ju verkligen fram som kvinnornas förkämpe. Så att Astrid Kjellberg Juel gör det här porträttet, och nu kastar jag mig in här i den här bildkavalkaden med ett fotografi som vi faktiskt hittade
hittade i Thielska galleriets gömmor nere i magasinet, i en kartong mer eller mindre. Ett fotografi av ingen mindre än Hjalmar Söderberg. Det är ganska sent taget fotografi, men jag tycker det sätter lite grann fingret på, eller förklarar lite grann vad den här utställningen handlar om. Jo, blicken är naturligtvis på Hjalmar Söderberg som de här konstnärerna har när de avporträtterar honom, men också Hjalmar Söderbergs blick på omvärlden, kanske på sig själv och sig själv i relation till omvärlden. Och här står han, tror jag faktiskt, på, i sin våning på Allégade i Köpenhamn, eller i Frederiksberg som stadsdelen då heter utanför Köpenhamn, och spejar ut på gatulivet. Och det är ju så man tänker sig Hjalmar Söderberg också som novellist och romanförfattare. Han är liksom inte där själv riktigt, utan han betraktar lite på avstånd med mild och ibland ganska skarp ironi det han ser. Och det är ju de mänskliga relationerna han är intresserad av. Jag tycker det här känns som ett ganska modernt fotografi. Och det var lite skadat, så vi har gjort lite retuscher på det. Men ett bra anslag tycker jag till utställningen som äger rum i Hjalmar Söderbergs kabinett på Thielska galleriet. För när hans privatliv kraschade, ja, då tog han sin tillflykt till Thielska galleriet. Hade ett litet rum där som Thiel upplät åt honom. Ja, det här är en bild som jag faktiskt lånade av, eller Thielska galleriet ska jag säga, lånade av Kajsa, heter hon, Hjalmar Söderbergs barnbarns barnbarn. Och jag hade sökt henne under säkert ett halvår, för jag visste att hon hade en del spännande teckningar som Hjalmar Söderberg hade gjort som ung. Och inget svar alls. Men så plötsligt, efter många månader, så ja, då svarade hon ändå. Och vi bestämde träff utanför Dramaten, på trappan där utanför Dramaten i Stockholm. Och hon var lite sen och jag liksom letade och tänkte, vem kan det vara? Och så plötsligt dök det upp en kvinna som, det låter ju lite märkligt, men hon var märkligt lik Hjalmar Söderberg, och det kanske är slumpen eller jag vet inte, men det var inga som helst problem att se att det var en, ja, hans barnbarns barnbarn, så lika var de. Och det här är ett porträtt som Hjalmar Söderberg gör någonstans på 1880-talet, och han är väl inte mer än ja, en 12-13 år gammal, så att han är ju intresserad av sin egen persona, han, som så många unga, han tecknar av sig själv. Och funderar, vem är jag? Funderar på sin identitet just i relation till andra människor. Det här är ett porträtt som görs några år senare och som ju kanske är lite ännu mer intressant. Han ger till och med det här självporträttet en titel. Moi, jag. Och det är då ett porträtt en face, ett frontalt tecknat porträtt. Och han är nu igång som recensent och han skriver små noveller och han lämnar bidrag till olika dagstidningar. Och han kommer i den här vevan ganska snart också till Kristianstad i Skåne, där han blir reporter på Kristianstadsbladet, som var en ganska radikal tidning med täta band till kontinenten, till Danmark inte minst, och Georg Brandes och andra. Den här bilden, om man tittar på den lite närmare, så intressant med Hjalmar Söderbergs ögon, hur han har tecknat dem. Ett öga lite grann för introspektion, närseende kanske, och ett för fjärrseende. Så han har igång två blickar på världen samtidigt. Kanske människans inre då, introspektionen, och sen då registrerandet, det här mer impressionistiska registrerandet. Vad är det jag ser? What you see is what you get. Och sen tar han in det och bearbetar det som författare då, knådar samman det han har sett av olika mänskliga relationer och gör det till sitt. Han har på sig någon typ av, ja, han är ganska elegant klädd, Hjalmar Söderberg, genomgående. Ibland bär han plastronger, någon typ av fluga eller slips, och det är jaketter och det är bonjourer, så att han är oerhört klädmedveten. Och det är också intressant hur han tecknar människor, att det är också det yttre som är intressant för honom. Och det här porträttet har jag faktiskt lånat av Hjalmar Söderbergs tidigare ordförande Nils O. Sjöstrand, som är igång och ger ut Hjalmar Söderbergs samlade skrifter på nytt. Och precis nyligen så släpptes
2 volymer, preludier med ungdomsdikter bland annat, eller ungdomstexter, och sen då en volym som heter dikter. Så håll utkik efter den. Jag har kommit ut på Lind & Company förlag. Nu har Hjalmar Söderberg ganska rejält bytt skepnad. Han har trätt in i en helt annan roll. Det är en vacker tapet med franska liljor i bakgrunden. Och det är återigen alltså ett självporträtt som man gör märkesåret 1895. Och någonstans där lär han också känna Ernest Thiel. Men det är ju långt innan Ernest Thiel flyttar in på Blockhusudden i sitt palats. Nu är Hjalmar Söderberg verkligen i ropet 1895, för han har kommit ut med sin debutroman som heter Förvillelser. Och den handlar om en ung man, Thomas Weber, som är ju vilsen i tillvaron och fördriver tiden just med att flanera i Stockholm. Och det är ju som flanör författare som Hjalmar Söderberg också har blivit ett namn. Söderberg här är ju verkligen välkammad, nyputsad, och han tittar ju inte på oss riktigt, utan han tittar någonstans bort, ser ut som. Porträttet tillhör Bonniers porträttsamling, vilket inte är konstigt eftersom det var Bonnier som gav ut hans romaner. Och det märkliga är att Hjalmar Söderberg ville inte alls ge ut sin första roman på Bonniers, utan han sökte sig till Wahlström och Widstrand, lämnade in sitt manus, Förvillelser anonymt, tillsammans med en vignett. Han tyckte att förlaget skulle byta vignett, eller logga som vi säger idag, logotyp. Och han hade en känsla av att Wahlström och Widstrand var lite mer intresserade av det här med design och konst, när det gäller just konst, att göra konstfulla böcker. Så att det var därför, tror man, han sökte sig till Wahlström och Widstrand. Men förlaget refuserar Förvillelser, men de tar loggan, och den har de behållit ända till idag, ett äpple som vi ska se lite längre fram. Så det blir alltså då till slut Bonnier som publicerar Förvillelser, som det blir ett ramaskri kring debuten. Och man talar idag i litteraturhistorien om Molanderstriden. Aftonbladets kritiker, jag tror han var teaterkritiker egentligen, han sågade Förvillelser sönder och samman. Ungdomen skulle fördärvas helt och hållet om de satte den här boken i sina händer. Så att han avrådde ungdomen från att stifta bekantskap med Hjalmar Söderberg. Hjalmar Söderberg sen skrev ett svar till Molander, och det blev en debatt. Jag tror också att Bonniers gav sig in i den här striden. Så det är lite intressant om man är intresserad av det som brukar kallas för reception då, mottagandet. Ja, Hjalmar Söderberg har en lyrisk känsla i allt han gör. Och det här är en fin akvarell som jag lånat in från Göteborgs universitetsbibliotek, som har en stor samling av Söderbergiana. Och det är en fin teckning av, eller akvarell av Klara kyrka. Hjalmar Söderberg var av någon anledning förtjust i nygotik, och någon gång ska han ha mött Ragnar Östberg, stadshusarkitekten, under sin promenad genom Stockholm, och de ska ha utväxlat några ord om vilken stil som har att föredra när det gäller kyrkor och allmänt när det gäller Stockholms utveckling, som nu höll på att bli en ny stad. Och Ragnar Östberg var ju inte alls förtjust i det här med nygotik. Det är lite intressant. Men Klara kyrka är ju framförallt intressant i det här sammanhanget, eftersom det är där han, Hjalmar Söderberg, placerar doktor Glas, läkaren som då är läkare både åt pastor Gregorius, den på många sätt avskyvärde pastor Gregorius, som är gift med den unga och tämligen oförstörda då Helga. Båda har då doktor Glas som läkare, så att mycket kretsar just kring Klara kyrka. Och vid den här tiden så var det också kvarter för demimonder eller prostituerade. Så att, det var ett annat Stockholm 1905 när just Dr. Glas kom ut. Som fick ju ganska bra kritik ändå. Men det är idag är det den roman som många skattar högst vid sidan av Den allvarsamma leken. Och jag tycker mig har funnit när jag har diskuterat med Söderbergssällskapet att det är nästan som, överdriver lite, men som två läger. Några som vurmar för Den allvarsamma leken som kom ut 1912, lite mer romantiskt skimmer i den. Och några tycker att det är mycket häftigare med Dr. Glas, som ju också är en tankebok, en idébok.
Dr. Glas, han mördar ju till slut Gregorius, pastor Gregorius, för att på något sätt rädda Helga. Är det rätt eller inte? Diskussionen kan fortsätta länge. Teckningar eller akvareller av Hjalmar Söderberg. Naturstudier, han är ju en fantastisk Stockholmsskildrare och han söker sig också ut i skärgården, även om han också uttalar sitt milda förakt för Stockholms skärgård. Han tycker att det är en kalops med massa öar och sommargäster. Men här är det en ganska ödslig vy vi ser. Det här är en pilallé. Man kan komma och tänka här på Maria von Platen som ju var Hjalmar Söderbergs musa kan man väl säga. Men det intressanta är att det är ju inte Hjalmar Söderberg som söker upp Maria von Platen, utan det är verkligen hon som ihärdigt söker upp honom. Hon hade läst Hjalmar Söderbergs roman Martin Birks ungdom och blivit helt tagen och skriver brev på brev till Hjalmar Söderberg. Och till slut så får de en kontakt med varandra. Och hon är som sagt då från södra Sverige, och det här kanske skulle kunna vara inspirerat då från södra Sverige eventuellt. Marsskymning i förstaden. Återigen Hjalmar Söderberg, ett inlån från, vi ser, antingen är det Göteborgs universitetsbibliotek eller från Hjalmar Söderbergs barns barn. Jag tror att det är faktiskt universitetsbiblioteket här. Och man ser att det ryker där i bakgrunden, så att det är ju en lite grann känsla av det urbana Stockholm ändå, även om det är hyfsat ödsligt. Det är svårt att måla snö. Det är inte så många konstnärer som Rudi i land, Gustav Fiesta och den, och här då ger sig Hjalmar Söderberg faktiskt på det också. Det här är en kontrastrik teckning i förhållande till den förra. Natt heter den kort och gott. Hjalmar Söderberg döper den till Natt. Och det är mycket nattstämning i hans romaner. Så att jag tycker hela tiden det går att bygga broar mellan Hjalmar Söderberg som författare och som just konstnär. Amatörkonstnär är han ju, men en verkligen ihärdig sådan. En poetisk sådan. Ja, relationen mellan Hjalmar Söderberg och Thielska galleriet startar ju där 1905. För det är då som Ernest Thiel flyttar in i palatset på hösten, där, december 1905. Och det är då som Hjalmar Söderberg också kommer ut med Dr. Glas. Invigningsfesten på Thielska galleriet sker lite senare, 1907. Och då har man också byggt till den här stora munksalen. För om man tittar, om man kommer till Thielska galleriet, ser man ju att byggnaden inte är helt symmetrisk. Utan Thiel samlade så mycket konst att de var tvungna att bygga till ytterligare en sal. Det här är en fantastiskt rolig bild som Wilhelm Fahlstedt har tagit, som var perukmakare vid teatern i Stockholm, Dramaten i Stockholm. Och många av gästerna på invigningsfesten på Thielska galleriet, de är ju från teatern. Där finns Harriet Bosse, man hade varit gift med Strindberg, där finns Astrid Torssell, där finns Gunnar Wingård och Pauline Brunius född Lindstedt. Och operettsångaren Anna Norri. En del av de här namnen är inte så jättekända för oss idag, men Harriet Bosse känner alla igen. Och Anders Duval är ju med också. Så det var i de här kretsarna som Hjalmar Söderberg också sporrade säkert att fortsätta sitt konstnärskap. Det här är ett utsnitt ur den tidigare bilden då, från det här festfotografiet. Och längst ut till vänster står Carl Wåhlin, som Hjalmar Söderberg hade mycket tät kontakt med. Carl Wåhlin var redaktör och grundare för Ord och Bild, den stora konst- och kulturtidskriften som fortfarande lever kvar idag. Det är ju Sveriges äldsta konst- och kulturtidskrift. Så att det är ju en fantastisk källa till information om just förra sekelskiftet inte minst. Och där publicerade sig Hjalmar Söderberg frekvent. Och där fanns också många essäer om den konst som Ernest Thiel samlade på. Carl Wåhlin längst ut till vänster. Och sen ser ni också en herre som är lite insmord med lite brun kräm i ansiktet. Men framförallt har han på sig en sjömanskostym. Och det är Eugen Jansson, blåmålaren som målade Stockholm i blått. De här härliga skymningsmålningarna
målningarna med en slags vemodig ton i Stockholm. Och sen blev han också känd för sina nakenmålningar. Han gjorde ju plötsligt halt och slutade måla av Stockholm för att istället ägna sig åt att måla av nakna män. Både i gassande solljus och lite i skymningstid. Eugen Jansson var en glödande socialist. Och det är intressant också hur hennes stil umgås över människor, över partigränser. Så att han vill liksom bredda sig, han vill ha motstånd i debatter. Hjalmar Söderberg, så, det är honom vi ska tala om nu. Ni ser ju honom där, eller hur? Han har lite sådär, han ser ju alltid allvarlig ut. Han står lätt bak, han står som nummer 3 från vänster sätt. Så i mitten av bilden, lite i bakgrunden, med mustasch och hög panna. Blek är han och lite bakåtkammat hår. Och det är ju en kostymbal, sägs det. Rosenmaskerad är ett annat namn på den här festen. Men Hjalmar Söderberg ser ut att han har kommit dit som sig själv. Han tycker väl att hela livet är en teater då, vilket han ju har rätt i. Men intressant att han inte tar då den här inbjudan ad notam och ens, sätter inte ens på sig en hatt. Ja. Här har ni då ytterligare ett utsnitt. Jag bara tycker det är lite roligt, för i förgrunden då så sitter nämligen Sven Lidman, den stora väckelsepredikanten, poeten, som gifter sig med Ernest Thiels dotter Karin Thiel, som sitter 2 från vänster sätt i den här bilden. Och sen i mitten sitter Signe Thiel, den äldsta dottern till Ernest Thiel, och sen till höger om henne Ragnar Östberg. Och Karin Thiel då, hon gifter sig först med Sven Lidman, sen skiljer hon sig från honom och gifter om sig med Ragnar Östberg. Så det är lite intressant. Sen har vi skådespelerskan Pauline Brunius i bilden här till höger. Och det intressanta med den här bilden är ju att det är så många skådespelare med. Och det är precis nu som Hjalmar Söderbergs succéföreställning Gertrud turnerar i Sankt Petersburg, i Helsingfors, i Köpenhamn och i Stockholm. I Stockholm spelas Gertrud under hela våren 1907. Så det blir inte konstigt att Hjalmar Söderberg där i mitten av bilden ser en smula trött ut. Premiären, urpremiären hade redan begåtts i februari, samtidigt med urpremiär på Folketeatret i Köpenhamn med Betty Nansen i huvudrollen. Men den går alltså kanske inte varje kväll, men det går otroligt många kvällar i veckan på Dramaten, som vid den här tiden fortfarande låg vid Kungsträdgården, så det är gamla Dramaten vi talar om. Året därpå så invigs Dramaten på Nybroplan. Det här är ett collage som Hjalmar Söderberg själv har satt ihop, och det är vi som äger det. Han är så nöjd över den här succén för Gertrud i Stockholm. I Köpenhamn togs den emot lite mer njukt. Men att den blev så populär i Stockholm, det var ju på grund mycket av huvudrollsinnehavaren. Och hon hette så mycket som Gerda Lundekvist. Hon står i mitten här, på ett fotografi i mitten av den här bilden. Gerda Lundekvist, hon var ju en tragedienn verkligen. Berömd för sina dramatiska tolkningar av stora öden. Betty Nansen som spelade Gertrud i Köpenhamn har nu högst upp till höger i bilden. I den här bilden. Och hon har ju senare fått ge namn åt Köpenhamns stora teater. Betty Nansen-teatern. Och ja, till vänster om Gerda Lundekvist där i bilden så har ni den skådespelare som spelade Gabriel Lidman. Och jag ska inte gå igenom alla de här namnen i bilden, men Gabriel Lidman är ju jätteintressant, för det är ju han som fäller den berömda citatet då, som lyder: jag tror på köttets, förlåt, jo. Nu säger jag rätt. Jag tror på köttets lust och själens obotliga ensamhet. Och det är Gabriel Lidman som är ju en slags ungdomskärlek till Gerda Lundekvist. Själv brottas hon ju med sitt kansliråd till man, Gustav Kalling. Och sen så någonstans i kulisserna så lurar Erland Jansson, en väldigt ung musiker. Så att hon har de här 3 männen, och vad väljer hon? Hon väljer ju ensamheten, och det är ju det som upprör då. Moral,
predikanterna vid den här tiden. Så här tar ju Hjalmar Söderberg ställning. Kvinnan ska få välja själv. Hon var ju absolut inte myndig vid den här tiden. Men hon ska få välja kärleken själv. Det är väl det minsta man kan begära. Och det är roligt med den här Gerda Lundekvist då, som spelar Gertrud. Hon är ju avbildad här, karikerad av ingen mindre än Albert Engström. Tycker det är roligt att ta med, för just medmänniskor var ett jätteomtalat avsnitt i tidskriften Strix. Och där så gick Albert Engström loss verkligen och karikerade nästan bara män. Men så fick Gerda Lundekvist vara med, den stora skådespelerskan, som karikerar henne med aktning och tack för konstnärligt arv, för hennes konstnärliga arbete. Så hon är ju en väldigt nära vän, tror jag också, till Hjalmar Söderberg. Hon är ju väldigt mörk under ögonen där, men det tär på krafterna att ställa upp sena kvällar på Dramaten. Och det var ju nachspiel varje kväll efter de här föreställningarna. Många intresserade av Hjalmar Söderbergs person. Den här karikatyren av Albert Engström är också med i Medmänniskor, och den har vi lånat in. Och det är Söderbergssällskapet som har varit väldigt hjälpsamma i det här detektivarbetet. Och vi brukar kalla den här porträttet då den brutale Hjalle. Han ser onekligen rätt så grym ut. Han var rätt grym också när han på något sätt mejslade ut människornas karaktärer i sina noveller och romaner. Han var också översättare, ska vi säga, och var ju förtjust i den franska litteraturen med Guy de Maupassant och Anatole France. Det var hans husgudar. Balzac fanns med också. 1907, jag vill bara visa hur stor Hjalmar Söderberg är då. Det är ju med Gertrud då, som har utpremiär i Sankt Petersburg och ja, alla de städer jag nämnde. Så att Idun, det är ju kvinnornas tidskrift. Och där finns han också med. Han finns porträtterad, en lång essä av Bo Bergman. Och så ett fotografi där också. Och den här skrivbordsstolen ni ser i det här fotografiet, det har vi lyckats låna in i utställningen också. Så att det är en utställning som också försöker skapa lite miljö. Så att konsten ska kunna upplevas i miljö. Precis så som det är när man besöker Thielska galleriet. Också 1907, tidningarna var inte nådiga. De skulle in i hans privata skrivkammare och verkligen fånga Hjalmar Söderberg. Vem var han? Och här i förgrunden ser ni bland annat en liten mässingsvas. Och den finns ju också med i utställningen. Vi äger den här mässingsvasen. Så att det är lite sådär, ett objekt som har letats in i utställningen. Också 1907, och här är en dedikation till Thor från Hjalle. Och vem är då Thor? Jo, det är Thor Hedberg som var ju otroligt viktig, central för Ernest Thiels konstsamling. Det är Thor Hedberg som var rådgivare, konsult, konstkonsult åt Ernest Thiel. Och han fick följa med Ernest Thiel på resor till bland annat Sevilla. Och Thor Hedberg kom sen också att bli den första intendenten för konstsamlingen på Thielska galleriet. Han flyttade in där. Så att det, därav då den här lilla raden, dedikationen, Thor från Hjalle. En så kallad visitkortsbild av den exempellöst framgångsrike fotografen Herman Hammqvist. Och det här fotografiet, det var ju också en utgångspunkt för, vad tror ni? Jo, Albert Engström, när han gör den här karikatyren, den brutale Hjalle. Så jobbar konstnärerna även då. Det var inte bara idag som man då har fotografiet till hjälp, utan mer än vad man tror så användes fotografiet. Här har vi en annan herre, Adlercreutz, som gör, man får nästan säga att det är en karikatyr. Adlercreutz som har utfört de två skulpturerna som står på Djurgårdsbron faktiskt, som är lite lätt nakna och som samtidens moraldebatt då, att man högg tag i de här skulpturerna och tyckte att det var oanständigt. Men här gör han alltså ett porträtt av Hjalmar Söderberg, och jag kan tänka mig att det är för att
Han gillade Hjalmar Söderberg. Hjalmar Söderberg hatade allt vad censur gällde. Han raljerade över all den här moralpredikan som ägde rum i Stockholm nu vid förra sekelskiftet. Och han var också antiklerikal, som man brukar säga. Han ville kanske inte avskaffa kyrkan, nej det ville han inte, men han tyckte att man skulle klippa bandet mellan staten och kyrkan. För att det var så pass mycket hyckleri vid den här tiden, menade han. Det här, att man, det här med skilsmässa, bara det var ju ett enormt kapitel. Det gick ju inte utan vissa förutsättningar som skulle uppfyllas. Men roligt, många har gillat det här porträttet, och det är ett inlån från Nationalmuseum. Så att det är roligt. Ja, vem är det här? Ja, vi kanske först ska säga vem konstnären är. Ja, det är Hjalmar Söderberg. Ett centralt porträtt han gör av Maria von Platen, som är ju utgångspunkten för hans roman Den allvarsamma leken. Alltså hon är Helga i Den allvarsamma leken, i alla fall en inspirationskälla. Och hon är också inspirationskälla givetvis till Gertrud. Och hon ska också ha blivit upprörd över att man kunde liksom känna igen henne i Hjalmar Söderbergs texter. Hon sviker ju sen, eller sviker, hon lämnar Hjalmar Söderberg. Han är otröstlig och söker sig vidare till andra författare. Hon var ju intellektuellt spännande och sökte ju kanske inte alls män med pengar eller så, men hon ville ha det här intellektuella utbytet och på jakt lite grann. Och ja, tack vare henne så skapades då Hjalmar Söderbergs fantastiska relationsromaner, men hon stod ju också för en stor del av hans sorg vid den här tiden. Det här tycker jag är en intressant träsnitt som är utfört av Sigge Bergström. Han var en fantastisk grafiker med originalträsnitt. Han blev också en stor konstförmedlare i Sverige. Väldigt betydelsefull för Sveriges allmänna konstförening. Inte minst, han ville sprida konsten till alla just genom mångfaldigande. Och här har han då gjort ett porträtt av Hjalmar Söderberg. Och ser ni i bakgrunden, det är en flintskallig herre. Och det är en dam, en kvinna med ett stort, mörkt, dramatiskt hår. Och visst är det väl, tror jag, en bild ur Gertrud, skådespelet Gertrud, som kom ut som då pjäs 1906, men uruppfördes 1907. Och Gustav Kalling beskrivs i dramat som en flintskallig herre. Han är statsråd och ganska konservativ, och Gertrud som var sångerska och då därmed konstnär ska ha haft det här stora, fantastiska, mörka håret. Så att de är inbegripna där i någon slags extremt jobbig äktenskapsdans. Och vid sidan av så finns ju då naturligtvis Allan Jansson, den unge musikern, och så Gabriel Lidman. Jag tror på köttets lust och själens obotliga ensamhet. Ja, i halvfigur är han porträtterad här av Sigge Bergström, en Filipstadsson, värmlandsson, som sen då blev mycket viktig i Stockholms konstliv och hela landets konstliv. Så det är ett inlån också som vi har gjort. Så här lite grann ser det ut i Hjalmar Söderbergs kabinett. Och det är roligt att utställningen äger rum just där. För det var där som Hjalmar Söderberg som sagt kunde vila ut under sitt ganska tärande äktenskap. Det gick ju som sagt inte att skilja sig vid den här tiden. Hjalmar Söderberg ville skilja sig, men hans hustru Märta vägrade. Vilket man kan förstå på många plan. För att hon hade ingen utbildning, ingen försörjning, även om hon kom från en bättre familj. Men å andra sidan, Hjalmar Söderberg, det var ett hopplöst äktenskap, så vad göra? Vi har byggt om i det här rummet lite grann till utställningen. Vi har gjort en liten monter. Vi vill fortfarande att det ska kännas som en konstutställning, så därför inte allt för mycket sådär manuskript och så i den här montern. Men vi har till exempel omslagen till några av hans böcker där han själv tecknade vignetterna. Han skapade alltså vignetter, bilder till omslagen. Lite närbild. Och där i mitten så ser ni Anna Rivkins fantastiska svartvita fotografi
av Hjalmar Söderberg från 1930-talet. Hon reser alltså ner på Veckojournalens anmodan till Köpenhamn för att porträttera Hjalmar Söderberg. Ett annat utsnitt, här har ni Astrid Kjellberg-Juels oljemålning igen till höger i bilden. Och en stor målning som vi ska titta lite mer sen på av en herre som heter Nils Wedel, en Köpenhamnskonstnär. Anledningen till att vi förlänger den här utställningen som har pågått ett tag, det är att bara helt nyligen så dök det upp ett nytt porträtt av Hjalmar Söderberg, utfört av en kvinnlig konstnär som heter Hildur Hult. Och vem är nu det? Ja, precis då när vi hittade det här porträttet så dök det upp en bok om henne. En bok om Hildur Hult som konstnär. Det började med att jag såg en längre essä av poeten Bo Bergman i kulturtidskriften Ord och Bild. Intressant. Och så var det ett frimärksstor bild, ett porträtt av Hjalmar Söderberg. Alla precis det porträtt vi ser här nu i den här presentationen. Och jag tänkte, jag måste ju hitta originalet någonstans. Så vi hörde av oss till Ord och Bild, vi hörde av oss till massa arkiv. Och på många omvägar till slut så fick jag höra att det här originalet, det är en stor teckning, en stor kolteckning, hade precis sålts några månader innan i en mapp på någon auktion som få kände till utanför Stockholm. Och hade köpts in av släktingar till Hildur Hult. Så att via hjälp bland annat av Magdalena Gram som har skrivit den här boken så kom jag i kontakt med släktingar till konstnären Hildur Hult och har fått låna in den här kolteckningen som är som sagt stor. Här har ni ett särtryck ur Ord och Bild bara för att visa dess betydelse vid den här tiden som konsttidskrift. Här är Hildur Hult, ett självporträtt, konstnären, boken. Men så här då ser det ut nu i utställningen när vi bara för någon dag sedan gjorde en omhängning, en uppdatering och en nyhängning kan man ju säga. Och har där införlivat Hildur Hults kolteckning, oerhört känsligt tecknade porträtt av Hjalmar Söderberg. Ni ser det där lite grann till vänster i bilden. Och lite till höger så har vi då Anna Rivkins porträtt av Hjalmar Söderberg. Och hon kan man säga var också lite grann nästan ingift i familjen Söderberg. För hennes syster Rivkin då, syster, nu kommer jag inte ihåg hennes förnamn bara för det. Men hennes syster gifte sig med en av Hjalmar Söderbergs söner faktiskt. Så att, intressant. Ja, vi har ännu ett porträtt av en kvinnlig konstnär och det är Gerda Wallander. Och det är ett porträtt som vi själva äger. Och intressant med det porträttet är ju att Hjalmar Söderberg står där med en cigarett i handen. Och det var ju väldigt typiskt. Och han är också, jag tror vi får en närbild av det här porträttet sen, men han är också lite plufsig här. Och han har det tufft i sitt privatliv, det är ingen hemlighet. Och han dricker lite mycket whisky på den här tiden. Och det sägs att Anestile, han berättar det själv, han går och lägger sig ganska tidigt på kvällarna, Anestile där i sitt palats på Blockeshudden. Medan Hjalmar Söderberg, när han bor över, han sitter uppe sent och beställer in whiskybricka på whiskybricka av betjänten Fredrik. Och vid något tillfälle så irrar han omkring bland tavlorna och skulpturerna i galleriet och på vippen och välta någon skulptur. Så då kommer Fredrik, betjänten, till undsättning. Så han får sedan någon slags order om att lite lätt passa på Hjalmar Söderberg så att han inte alldeles tossar till det i samlingen och att någonting rasar ner i golvet. Ja, jag nämnde att utställningen Hjalmar Söderberg och bildkonsten också består av en del objekt bara för att skapa den här stämningen av konst i hemmiljö. Den här stolen har vi lånat in av en professor i grekiska som bor i Lund och han är ju väldigt förtjust i den här utställningen, men han är också, det är också en uppoffring att låna ut den här fina stolen till en utställning under lång tid. Men det är roligt, vi är väldigt tacksamma för det här inlånet som fint ackompanjerar då sekretären som är vår egen
lite mörk bild där, men den sekretär som Hjalmar Söderberg använde när han i sitt skrivande. Och där ser ni också på sekretärens skiva där ett fickschackspel. Hjalmar Söderberg var en hängiven schackspelare och det var ju också Ernest Thiel. Så Ernest Thiel hjälpte inte bara Hjalmar Söderberg med finansiering då när det knackade i ekonomin så att han kunde ge ut sina böcker, utan han var också, spelade också gärna schack med Söderberg, och de hade sån här ett korrespondensschack som var pågående i samband med att Söderberg flyttade till Köpenhamn då, så skrev de brev till varandra. Man spelade schack på korrespondens, det är väl så det heter, rent fackmässigt. Så att det är roligt. Sen ska jag säga att man talar hela tiden om att Ernest Thiel hjälpte Hjalmar Söderberg. Men Hjalmar Söderberg hjälpte ju även Thiel. Thiel var ju en Nietzschean, väldigt intresserad av filosofen Nietzsche, och översatte själv 4 böcker då till svenska, från tyska till svenska. Han var ju tyskspråkig, Ernest Thiel, talades tyska i hemmet, både tyska och franska, men han hade ju inte den där knapphetens prosa, den här eleganta svenska prosan som Hjalmar Söderberg, så han fick hjälp att tona ner översättningen lite, göra den lite mer stringent, lite mer elegant. Så där var Hjalmar Söderberg ett stort stöd, sägs det. Här en närbild på det här schackspelet som finns i vårt magasin. Så vi kommer snart också gå online med vår föremålssamling, och då ska man kunna också hitta sig fram till den här typen av objekt. Ett litet objekt, men som är ju väldigt talande. Och det är små schackpjäser där, då, små tunna brickor där som man flyttar. Här har vi Astrid Kjellberg Juel. Jag tycker själv att det är bra när man ser konst att man återkopplar till en målning flera gånger. Då sätter det sig. Och egentligen ska man väl inte övertolka den här målningen. Men intressant är hur den skiljer sig ändå från Gerda Wallanders porträtt som görs några år senare. Hjalmar Söderberg var rätt nöjd med det här porträttet, men det var en invändning han hade. Och vad tror ni den invändningen var? Ja, han tyckte att det var lite för likt. Han tyckte att det var blott allt för likt. Han tyckte hon kunde ha retuscherat eller förskönat eller gjort någonting åt de här plufsiga kinderna och det här lite rosiga anletet. Och cigaretten där känns väl lite lagom loj också sådär. Men intressanta för oss nu, det är ju att den här oljelampan finns med högst upp i vänstra hörnet. Intressant, för den återkommer sen som vignett i många av Hjalmar Söderbergs böcker. Bland annat i första gången den dyker upp, tror jag, i Främlingarna, novellsamlingen 1902. Och sen finns den med i ett senare tryck av Dr. Glass. Det är lite sådär historik kring just den där vignetten. Men det är intressant då, Hjalmar Söderberg, hur han inte bara bryr sig om ordens skönhet, hur meningarna komponeras, utan ja, de här emblemen, vignetterna, logotyperna. Han skulle vara perfekt på en sån här som AD kanske idag och hitta det där exakta uttrycket för en företeelse. Anna Rybkins fotografi igen, det är den åldrande Hjalmar Söderberg vi ser 1933. Han är märkt av ett ganska tufft liv. Han har gift om sig äntligen i Köpenhamn. Och det föds ju också ett barn, Betty, i den här relationen med då Emily som blir hans andra hustru. Men får ju lämnas bort på barnhem eftersom det var komplicerat med skilsmässor och nya äktenskap. Det var inte lätt. Herman Wedel, en fin dansk konstnär. Han målar av Hjalmar Söderberg när han sitter på sitt favoritlokus där i Köpenhamn. Och han har ju egentligen en kompis med sig där, en författar, en konstnärskollega här, och det är Henning Berger. Men Henning Berger är av otålig natur och han orkar inte sitta modell längre, så han ger sig därifrån. Men ni ser hans whiskyglas, det står där utblandat med soda bredvid Hjalmar Söderberg, så ni ser också att det är, jag tror att det är 2 rockar som hänger där på en krok.
Det är melankolikern här, Janna Söderberg, som sitter där. Lite grumlig målning, lite nästan akvariemässig, lite Rembrandtsk. Så att det finns vissa konsthistoriska referenser här. Intressant är ju också att Köpenhamn blir ju hans verkligen andra stad. Och Georg Brandes håller också det stora talet på hans 50-årsdag som firas på Tivoli i Köpenhamn. Georg Brandes då, som ju var den store idéhistorikern och kändisen, journalisten och författaren i Norden, Europa vid den här tiden. Det här är en annan vy från utställningen och vi har lånat in en skiss av Peter Linde. Peter Linde som har utfört skulpturen i Humlegården av Hjalmar Söderberg. Och det är en liten gipsfigur där som skiljer sig lite grann från hur det blev sen. Bronsstatyn i Humlegården. Men vi kommer in i den konstnärliga processen, tycker jag är intressant. Och här står den här gipsskulpturen hemma hos Peter Linde mot en gipsvägg. Så att det är innan den kommer till Tidska galleriet. Men visst ser ni där att Hjalmar Söderberg håller en cigarett i handen. Och det var ju inte riktigt comme il faut. Man gick inte omkring så i stadsrummet helst, utan man satt på lokal. Man satt på Hotell Rydberg eller Hotell Anglais eller någonstans. Så att när skulpturen väl kommer på plats 1910 i Humlegården i Stockholm framför Kungliga biblioteket, så avbildas Hjalmar Söderberg inte med cigaretten, nej, den åker bort. Och istället, tänk på det när ni tar er promenad i Humlegården, så står han där med de röda handskarna. Konstigt. Allt i skulpturen är ju patinerat, mörkpatinerat, men så har han de röda handskarna. Det är ju så att 1902, när Hjalmar Söderberg verkligen hyllas, nu ska vi se, nej, i förvillelse redan, så har vi Thomas Weber som driver runt i Stockholm. Och under sin promenad så tittar han in i en handskbutik vid Kungsträdgården och där blir han förtjust i handskbiträdet. Och han köper inte bara ett par röda handskar av henne utan jag tror till och med två. Så att det är ju en sån här känd passage i Hjalmar Söderbergs debutroman. Förvillelser. Så att det är lite ovanligt. Kanske hade den här valet då att lägga till de här röda handskarna föregåtts av ett samtal, en konversation med Hjalmar Söderbergssällskapets oerhört kunniga medlemmar. Det är alltså ett sällskap som finns i Stockholm, ett av de många litterära sällskapen som är ju väldigt intressant att gå med i. Här har vi en till bild. Hjalmar Söderberg med hatten och med en käpp där med ett ormhuvud, lite dramatiskt och väldigt välklädd. Ja, Hjalmar Söderberg häcklade då kyrkans makt över människan. Det här att vi inte fick skilja oss, att allt var synd. Allt som rörde sexualitet, allt som rörde fri kärlek. Han var ju dödstrött på det här. Och tyckte att man och kvinna skulle ha lika rättigheter till ett liv i frihet. Och det här är ett lustigt fotografi som vi har lånat in från Örebro universitetsbibliotek. Och det är Hjalmar Söderberg som befinner sig i Valby, en förstad till Köpenhamn. Och det är Carlsbergs familjens begravningskyrka, Carlsbergs bryggeris familjs begravningskyrka. Och utanför den här kyrkan så har man placerat, eller hade man placerat, troll som vädrar kristet blod. Det låter ju väldigt brutalt. Vi ser att det här trollet då som vill ha tag på kristet blod, han har en gripklo. Och det är en skulptur av Danmarks mest intressanta symbolistiska konstnär, Niels Henning Jacobsen. Och han har till och med ett eget museum i Köpenhamn som man kan besöka. Hjalmar Söderberg på något sätt, han hälsar väl inte på det här trollet, men han noterar att det står där och riktar sin gripklo mot ett krucifix av Jesus en bit bort. Till slut blev det så dramatiskt med det här trollet som hade kristet blod att det fick flyttas och fram och tillbaka.
Men säger en del om dels Hjalmar Söderbergs förtjusning i den här symbolistiska konstnären Nils Henning Jacobsen, men också det här, den här expressiva tolkningen av en tolkning av motstånd verkligen mot förtryck. Och det är Sveriges, en diplomat i Sverige, Stellan Mörner, ska vi se, en Mörner i alla fall, som tar det här fotografiet av Hjalmar Söderberg när han hälsar på trollet. Och det är ett litet, litet fotografi, men som är ganska talande. Och den här, just den här bilden av Hjalmar Söderberg har ju sen också fått bli rätt mycket utgångspunkt för Peter Lindes skulptur i Humlegården. Här har ni då den här logotypen som Hjalmar Söderberg skickar in till Wahlström och Widstrands förlag 1895 eller strax före, samtidigt som han skickar iväg sitt manus till förvillelser. De refuserar som sagt manuset, det vill de inte ha, de vet inte att det är Hjalmar Söderberg, men de tar logotypen som Hjalmar Söderberg ju har gjort långt innan. Så att det är kul att den finns kvar. Så tänk på Hjalmar Söderberg nästa gång ni bläddrar i en bok från Wahlström och Widstrands förlag. Det är väl rea idag, eller nu, bokrea också. Hjalmar Söderberg var jätteintresserad av modern typografi och just bilder till omslagen. Här, den allvarsamma leken, ni ser Amors tempel, kärlekstemplet som står i lågor. Så att då kan man ju tänka på verkligen Lydia och hennes kamp, Lydia och Arvid i den allvarsamma leken. Man kan också tänka på Gertrud med hennes kamp där för att slå sig fri. Här har vi en närbild. Hjalmar Söderberg jobbar ju i det lilla formatet. Hans romaner är ju inte lika omfångsrika som många av de romaner som ges ut idag. Och hans teckningar, de är också ganska intima. Och det gäller ju också för de här vignetterna. Inga stora åthävor. Det mörknar över vägen kan man tänka på här. När man ser den här teckningen av Hjalmar Söderberg. Det mörknar över vägen är också en novellsamling av Hjalmar Söderberg. Religionshistoria blev ett ämne och även olika debattartiklar om kriget, mot kriget, andra världskriget, blev en del av Hjalmar Söderbergs liv och värld då under 1930- och 40-talet. Han lev ju in på 1940-talet, då 1941, så att religionen också är central. Javes eld heter den här tankeboken. Och ni ser vilket märkligt omslag. Det känns nästan som att det skulle kunna vara en så här, lite afrikanskt präglad skulptur av Picasso. Men det här bygger på den felaktiga översättningen av Gamla testamentet. I Bibeln då, när man översätter hebreiskans den bestrålade med den behornade. Så att om ni också reser i Rom sen till Italien när sen går du att resa, så kan ni ju titta på Michelangelos skulpturer av Moses i stadsrummet i Rom. Det är alltid horn på den här stackars Moses. Man har gjort alltså en fel översättning från hebreiskan. Ja, det är en liten spår för sig, men Hjalmar Söderberg leker med just det här temat som vignettkonstnär. Och här lite mer kring detta. Och det är alltså den här osäkerheten kring det hebreiska ordet som antingen betyder strålande eller behornad. Man kan tänka sig att det strålar kring Moses, eller också är det hon. Hjalmar Söderberg igen. Ni ser också månskäran där uppe på himlen. Det ser ju också ut som nästan två horn som är sammanflätade, sammankopplade. Så han leker också med månreligionen. Och för Hjalmar Söderberg så är det viktigt att poängtera att det här med Bibelns texter, religionen, den kristna och den gammaltestamentliga Bibeln då, uppstår ju inte ur intet utan bygger på tidigare religioner, på månkult och annat. Så att han tycker att det är förmätet då att mena att vår kristna och vår hebreiska tro att det på något sätt är
skapats alldeles så där som i ett ägg, utan det finns en koppling tillbaka i tiden. Det här är en minnespenning som Svenska Akademin gör för att hedra Hjalmar Söderberg. Och tänkte att den minnespengen, ska titta på klockan, skulle kanske få avsluta den här presentationen. Vi har dykt ner i några av de konstverk som Söderberg har utfört själv, men också tittat på vilken blick andra konstnärer har på Hjalmar Söderberg. Och allt det här då utspelar sig i Hjalmar Söderbergs eget kabinett på Thielska galleriet. Och ni är varmt välkomna att höra av er när allting lättar, när vaccinet har kommit. Det är ett litet rum, så man kan inte vara ändå allt för många där. Men man kan boka visningar med mig och man kan på olika sätt då uppleva det här rummet. Det kan, bakom varje föremål så döljer sig en lång berättelse. Men man kan också bara titta på föremålen som artefakter och liksom få en känsla. Så att det väljer man ju helt själv. Ja, det finns mycket mer att säga, så är det alltid. Men jag tänkte kanske avrunda där. Ja. Ja, tack Sofia Allgård för detta. Och en spontan omedelbar fråga är, hur lång tid har utställningen förlängts? Till när? Ja, vilken jättebra fråga. Det beslutades alldeles nyligen och vi har förlängt den nu till 9 januari 2022. Ja. Jag rör mig fel sekel som du märker. Ja, alldeles utmärkt. Då innebär ju det, får vi verkligen hoppas också att förhållandena underlättar att röra sig i staden och gå på offentliga lokaler. Men det här var ju alltså då en väldigt fin introduktion till denna utställning på Thielska som du har gjort och som borde inspirera att besöka utställningen så fort det går eller ni känner för det. Och ni har ju möjligheter att se till att den är hyggligt coronasäkrad. Det kommer inte in fler än som får vara i rummet eller på museet. Så det bör inte vara allt för stora risker om det nu inte har hänt någonting märkligt här under dagen med fortsatt coronaspridning. Och det här är den första digitala visningen av en konstutställning eller en museiutställning som vi gör i ABFs regi. Och det har pågått sedan 1961 när ABF-huset var nytt. Och då har vi visat ungefär 3 utställningar per termin, 6 om året. Alltså i, vad blir det? Det blir 60 år. 360 utställningar och den 361 då är digital. Och det tyckte jag gick alldeles utmärkt och inspirerade då till ett besök. Och med de orden då så avslutar jag här och tackar er som har tittat och lyssnat. Och kan säga då att vi som arrangerat det här är dels Arena Idé, det är ABF i Stockholm och Göteborg och inte minst då PRO Kultur i Stockholm. Och själv heter jag Göran Eriksson. Tack för idag.